Uppgift nummer två. Ungefär hur många sexor bör du få om du gör 150 tärningkast? Så vi har sannolikheten att det är sexa. Så vi har bara en, två, tre, fyra, fem, sex som vi kan välja. Så sex är en av dem. Så en. Sen vi har sex som vi kan välja. Okej. Okay. Och då har vi en sjättedel. Multiplicera med, om vi ska göra den 150 gånger, så får vi 2, 30 där, 25 gånger.